Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Marvel Spider-Man. Det är jag som är Pattan och nu är det verkligen dags att skynda sig. Silver Sable har blivit tillfångatagen av robot Hammerhead för han har blivit en robot. Det är helt bananas, jag förstår inte. Men han ser cool ut i alla fall. Nästa checkpoint eller nästa punkt den ska vara här nere, så jag tänker inte ödsla en sekund till. Flytta på det, fåglar. Okej. Okay. Skanna omgivningen. Åh, oh! Must be underground. Ska vi ner dem? It's time for some urban spelunking. What? Okej. Okay. Ner under jorden. Det är inte riktigt där en Spiderman har hemma. Han ska ju vara ovan jord, svingandes bland taken eller mellan byggnaderna. Det är solens sken, kanske ibland regnar det, ibland är det storm. Jag tror att om det regnar, det är nog den enda chansen. Oh, nice. Det är nog enda chansen för Spider-Man att få sin dräkt tvättad. Han klagar alltid på att han alltid har en dräkt som luktar dåligt. Det kan man förstå. Kanske. Jag vet inte. Men jag tycker han borde investera i en tvättmaskin. Kanske fler dräkter. New smell. Yuck. Hope I find Sable before the fumes overwhelm her. Okay. If I can get through this without getting wet, that'd be a win. Okej. Okay. Vart ska vi ta vägen då? Okej, inte dit. Ah. Undrar vad han säger. Om man säger någonting om man hoppar ner i plurret. Okej, okay, dit igen. Soink! Hello! Hello! Okej. Hey! Wow. Look at this place. The amount of work it takes to make this city run is just crazy. I'll never take fresh water for granted again. Vart ska jag ta vägen? Aha! Hit ska han, tror jag. Eller? Hur ser jag? Är det hit nu? Nej, jo. Jo, joho, joho. Well, guess I'll just go with the flow. Där var det någonting, okej. Okay. Okay, let's see where this leads. Det här gillar jag. Jag gillar det här verkligen. Det här var riktigt nice. Hoppa runt i trånga... Oh, titta här. Nej, men här ser jag en liten rackare. Hej på dig, gubbe. Boink! Okej. Okay. Är det några fler här som vi kan... Va? Kan man använda dem där? Det kan man göra, och det måste jag göra. Whoops. Det var någon som höll på att se mig. Är du säker, eller? Nej, han är i fara. Oh, där har jag en sniper-snubbe. Den tar vi, sa Spiderman. Egentligen borde jag ha tagit honom. Jag borde ha tagit honom med mitt nät, men jag gjorde inte det. Du då? Du är också säker, då tar vi dig också. Så, och så tar vi och plutt. Hoppar upp här. Där hade en kille. Han är säker, då tar vi dig. Så. Vem har vi kvar då? Han är fara. Om du bara vänder på dig och går längs den här, då kommer du bli säker. Nej! Vad gör du? Vänd dig om! Alltså på riktigt, skämtar du med mig? Jag måste hoppa hit upp för att ta dig. Nej, vart tog jag vägen? Där. Så, nu. Jag tänkte väl! Herregud! Ska han försöka... Alla har ju sån här riktig superduper rustning. Vad trevligt, vad spännande. Det är riktigt nice. Okej, okay, där har vi två. Egentligen, de här två, de borde ju faktiskt kunna kramas med en sån där. Donk, donk. Plutt. Nu sitter de och kramas tillsammans. Jag tror du får en också. Donk. Okej. Okay. Kan jag få de två till hit ner? Snälla. Nej, ni måste komma hit. Om du gör så här. Vi gör så. Och så hoppar jag hit. Och så ställer jag ner här. Och så tar jag den där. Nu då. Nej! That would make a terrible ninja. Attans! Jag hade hoppats på att kunna lösa det där. Vänta, var det där en...
en stor bosse, det var det. Vet du vad, stor bosse? Då får du den där. Och så får du den där. Och så dig kan vi ta här. Jag vet inte vad du tänkte att du skulle lyckas åstadkomma den här gången. Men smäck på dig. Whoops. Whoops. Ajabaja. Nej, vet du vad? Vet du, jag gör så här. Smäck. Tar vi och ger dig en liten knäpp på näsan, dig också. Sen tror jag inte att det är så många som är kvar, eller? Okej, that's all of them. Nej, det var det var alla. Okej, det var inte speciellt många. Power cables. Där var det kablar. Okej. Dit. Oh, titta, här har vi en generator. Ska jag förstöra den, eller? Hope that's not a load-bearing subway car. Ah, titta här. Jag ska dra bort tåget. Spårvagn. Nice. Alltså den här banan gillar jag som tusan. Nej, men tunnels blocked. But I think I can still squeeze through. Okej. Kan jag squeeza? Jag kan squeeza igenom här. Alltså ja, den här banan gillar jag. Så jag smyger på trånga utrymmen. Jag gillar det här spelsättet att lite fight, lite smyga, lite spänning. Framförallt är det mest spänning. Ja, men nu är det ju äckel här. Nu blir det blöt. Body bags. Well, this just took a turn. Liksäckar. What? Skämtar du med mig? Vart har vi hamnat någonstans? He died inside the thing like the other guys. Who was it? Don't remember his name. Sal's cousin, I think. Was it messy? Nah, he just came out all blue. I think can he jag ta han got breathing in there or something. Jag tar han. And you're done. Okej, okay. Kan du bli säker nu? Nej, jag tar den då. Så, plött. Dunk! Okej, okay. Där är några fler här. Där är den här tuben. Det, vad heter, vad är Spiderman kallar den för? Dig buddy. Grävarkompis, jag vet inte. Har vi något snubbe här? Nej. Det är ingen kvar, det är ingen kvar. Men vad är det här? Det är massa grejer. Undersök. All this stuff belongs to Sable. Yeah, most of it's overseas though. What are you thinking, boss? I'm thinking about how she took over the whole city in a matter of days. You mean back during that devil's breath thing? Yeah, that was crazy. Not so crazy when you got the right equipment. Det här måste vara en inspelning. Not good enough. Det här måste vara en inspelning när Hammerhead när han tänker på vad Sable har för utrustning och hur de ska stjäla mer. Just keep taking her stuff. Fortsätt stjäla grejer. Han vill alltså att Silver Sable ska komma till henne, för att om han då har Silver Sable, då kommer han att få henne. Han tror att han får henne att där är ju hans arm. Han tror att han ska få henne och ge honom mer grejer. The cop almost killed me. Det här är ju en sån här arm som Hammerhead har. Indestructible. After all, you're still human. Then make me less human. Gör mig mindre mänsklig. Okej, okay, så han ville sure verkligen bli typ en total cyborg. Vad coolt. Nice. Jag gillar verkligen de här elementen när man får se. Vad är det mer? När man får se de här grejerna. Vad har vi här? Vad har vi här? Wow. If Hammerhead gets his hands on this thing, we're okay, in serious här, trouble. Det är en båt. Det ser ut som en båt. Okej. Okay. Konstigt. Åh, här är den här kapseln. Project Olympus. These pods require a lot of electricity. Okej, okay, mycket elektricitet till poddarna. Okej. Okay. I told you I just helped manufacture these things. I didn't design them. De har säkert kidnappat massor med Oscorp forskare. No. No. What? Don't turn it on. Please. Just give me a few minutes. I can figure it out.
Oh my god. Så att de stoppar in alltså folk i den här podden eller kapseln, och tydligen så ska de bli bättre. Jag vet inte. De blir förändrade. De ska väl bli supersoldater. Vad har vi här då? Vad är detta? XRT-89. Subterranean troop deployment. Underjordisk truppfordon. That's the real name. I'm sticking with Dig Boy. Dig Boy, det var Dig Boy. Han kallade det för Dig Boy. What? Men vänta, va? Sable. Vänta, där. Sounds like she's close. Oh, där har vi någonting. Okej, men såg den här tidigare? Kanske inte. Sable, jag kommer. Jag kommer, för jag är Spider-Man. Skynda dig nu, lille vän. What could possibly go wrong? Där passar det perfekt. Okej, okay, elektricitet? Nej. Jag känner att jag vill inte elektrifiera mig. Inte än. Oh my god! Alltså hon är riktigt, riktigt sur, Silver Sable. Undrar om Hammerhead här. Whoops. Okej. Okay. Nice. Spider-Man fixar biffen. Nu är hon riktigt, alltså på riktigt, på dåligt humör. Oh my god. Helt utslagen. You came back for me. Ja, det trodde du inte. Att Spider-Man var en av de snälla snubbarna som kommer tillbaka och hjälper. I work alone. I used to say the same thing. I know what's happening in Simkaria. I know why this means so much to you. Okej, kan ni inte vara tag team ihop nu? You do not know. Snälla, ta Spider-Mans hjälp. Hon behöver bara göra en sak. Ta Spider-Mans hjälp. Look, I think I know how we can take down that monster, but I can't do it alone. Ah, titta! Jag kommer kompisar. What? Nej, du... Oh my god, vad coolt! De släpps ut! Är det bara rustningsdelar eller är det en del av dem? Det vet jag inte. Oavsett vilket. Jesus Christ! Alltså, jag tror Silver Sable, hennes plan, det är att bara attackera. Det är inte något så mycket finess, utan det är full styrka framåt. Nej, men... Oops. Alltså herregud, de kommer ju från överallt, de här rackarna. Okej, kan vi ta... Vi kan ta sådär på dig. Jo, du fick en sån. Du fick en liten present. Tomten är här! Spiderman-tomten. Kom, du ska titta på en kompis. Oops. Jag ville att de skulle kramas. Wow, här var många. Oj. Plutt. Den där ska vi ha. Och så pluttar vi bort alla. Nej, fick jag någon? Nej. Ah, tusan. Jo, jag fick hyfsat många. Aj, vem var det som sköt mig? Hörde du, Bosse? Vet du vad? Så där håller man inte på med. Nej, du. Whoops, i dig. Så där kom du, raketer. Donk. Det är du din rackare. Jag tar en avslutare på dig. Nej, fick inte jag avsluta på dig? Okej, då tar vi vad då? Vi tar en till. Oh, kolla, det är så många här. Dunk. Smaka på den här, lille rackare. Whoops. Dig Boy. Nu sa han det igen. Alltså han, Spider-Man, så sjukt roligt. Nej, det där var fel. Oops, den där tar vi. Klonk. Så tar vi bort de här. De som är otroligt irriterande, det är faktiskt de som... Wow, kolla här! En piskis. Piskeluring. De tycker jag verkligen inte om. De är otroligt irriterande. Är det några fler? Och så har vi de flygande. Det är ganska många som jag tycker är irriterande. Häng med Tris. Och så ska vi ta de här. Donk, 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 donk. Whoops! Nej. Där har vi en till. Det är... Whoops! Det jag skulle säga.
de som är dryga, det är de med raketer, de som har piska och storbussar. Framförallt storbussarna när de är många. Ajajaj, karamba. Jag gör så här. Vi tar och plötta er. Och så tar jag och jag plötta dig också. Nähä. Så, och så ska vi plonk. Nej, jag vill inte ta dig. Det var inte det jag ville ta. Det var dig. Aj, det där var riktigt illa. Han sköt mig precis när jag skulle svingkicka honom. Ah, ja, så kan det gå. Wow, det var hon som sköt. Okej, vem är kvar? Ingen är kvar. Oh, Jesus Christ. Tag team! Så sjukt nice! Och så tittat Spider-Man ner. Nej! Man lämnar inte någon hängandes med en hand... Han hängde med en high five. Oh my god. Man lämnar aldrig någon hängandes med en high five. Aldrig. Det är förbjudet. Det där var nog det mest taskiga jag sett någonsin. Men jag gillar kombon när han slängde iväg Silver Sable. Vänta nu, det plattan han har. Oh my god, snälla gör det. Åh, gör det igen. Skämtar du med mig? Där kom den. Ah, jag tror hon började tycka om Spider-Man. Började kunna se att han faktiskt kan hjälpa henne. Och inte bara i vägen, för han är inte i vägen. Det är han som har sett till att hon är där hon är just nu. Alltså, vid liv. Hon borde faktiskt tacka honom. Men han fick en high five. Jag tänkte, det kan omöjligt vara så att man låter någon hänga bokstavligen talat med en high five i luften. Och inte high five tillbaka. Jag ska göra lite Spidey-work medan jag väntar. Spiderwork. Hey, what's that? Vad är det här? Jag såg. Vad är detta? What's with all the yellow stuff? Huh. Vad är det här? Is this some det är avspärrningsband. Weird thing? A police report. Looks like someone was killed during a mugging, but nothing was stolen. What? What's with the audio recorder? Vad är det här? So. Inspelning 1 av 9. Related stress. Well, you came to the right place. That's my specialty. So they tell me. Give me some more specifics about how you're feeling. Vad är det här? Guess you could say I put a lot of pressure on myself. I like to be the best. Okay, han verkar ju prata med en terapeut. Everything here stays confidential, right? Of course. Good. Because if any of this gets out, you're a dead man. Varför? The case file says 1 of 9. Vem är det där? There's a bunch of GPS coordinates here. Vem var det? Ah, det är ett helt nytt uppdrag. I'm not gonna find a chest full of gold in any of these places. Vad spännande. Men vem är det? Det är någon som berättar om de brott han har gjort. Nu ska jag säga här, där har jag. Jag har den är nära. Jag kan ta den direkt. Då tar vi den. I think I'm close to another crime scene. Okej, vart där? Ah, där! Mystery persons. Ah, titta här. Det är här under. This looks familiar. I think it's the last known location of a Magi informant who disappeared a few months ago. I'm feeling a little uncomfortable. I think we should end the session. Okej, okay, jag förstår terapeuten, för han har ju, alltså den han pratar med, det är ju uppenbarligen en mördare. Givetvis. En hitman. Det är en hitman. Garanterat. Men vilken hitman? Keto-dieten. Men vart är nästa huvuduppdrag? Jag vill ha ett nytt huvuduppdrag. Snälla, ge mig ett nytt huvuduppdrag.
De gör så här. Vi kan... Nej, jag får inte se vart nästa punkt är. Can you go back for a moment? What does do a hit mean exactly? Do a hit, gör ett jobb. Att eliminera någon. Det visste man ju. This guy sounds like a Magia enforcer. Feels like this is just part of the story. I should keep an eye out for more scenes like this. Okej. Hit två av... Där har han till inspelning. Jag har fortfarande inte fått huvuduppdraget. Vart är det? Jag vill ha huvuduppdraget. Då kör vi en till inspelning i väntan på nästa huvuduppdrag. Jag tror att det kan bli bra. Åh, hej! Hey, Peter. Nej, men Miles! Glad to hear it. What's up? I've been listening to the police radio and there's stuff happening all over the city, like constantly. Pretty overwhelming, isn't it? How do you do it? I mean, you can't be everywhere at once. Remember what May used to say? You help someone, you help everyone. Yeah, but I never really understood what she meant. Okay. Var? You know that lady that came in to feast the other day with her two kids? What is snarret? Just got evicted? Yeah. After she found a job and was about to move into her new place, she told me, as soon as I get my first paycheck, I'm sending as much as I can back to this shelter. What is snarret? So we helped her, and now she wants to help others. The whole thing is like a force multiplier. Exactly. Greatest. I'm gonna send you an address as soon as I'm done with all this, so stay ready. And bring those web shooters with här, you. Här! Ska det vara någonting här inne kanske? Nähä? Men var tusan? Här nere. Nej. Men var ska snöret vara? Jag behöver hitta snöre. Eller avspärrningsband är det ju, det är inte snöre. Ge mig huvuduppdraget. Ge mig ett huvuduppdrag, jag vill ha ett huvuduppdrag. Jag kan inte se något snöre här uppe. Nej. I should be close. Okay. Det ska vara här. Setting up these scenes really likes the color yellow. Ska det vara där uppe? Här uppe kan det vara. Där har vi någonting. Okej. Dun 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 dun. Okej. Hit ska jag. Det var högre upp än vad jag hade förväntat mig. Men det gör ingenting. Egentligen bara en anledning att jag gör det här, det är för att jag vill ha huvuduppdraget. Jag vill fortsätta med huvuduppdraget. Let's hear what the recorder has to say. So what do you think, Doc? Well, okay. Vart har vi nästa grej? Nej, ingenting. You're a sociopath. You have no remorse for your actions. You clearly are not stressed. I doubt you think there's actually anything wrong with you. So. Okej, den här snubben, den här hitmannen, han verkar inte, han så är det här bara ett jobb. Han har som ingen ånger överhuvudtaget om vad han pysslar med. Okej, I know why you're really here. I knew who you were the minute you walked in that door. And I also know that before I do anything for you, you're gonna do something for me. Well, that took a turn. These crime scenes all feel like covers for Magia hits. And if the guy on the tape is a Magia enforcer, maybe he's the one who killed all these people. Men jag vill veta vem det är! I'm ready. Silver Sable. Va? Hans I've boss? Been meaning to ask, what? How exactly do you have a base in the city that I don't know about? Right. Good talk. Vad har hon... Why is she always hanging up on me? Har någon typ någon ubåt eller någonting. Det är ju om jag ska möta hennes bas, henne vid hennes bas här. Hon har en ubåt, givetvis. Självklart så har hon en ubåt. Hon är ju under vatten, det är därför hon inte kan ha sett den. Spiderman. Or maybe she just really needed to polish her pistols. Det var bara ett flygplan här. Ah, tusan, ja. Nej, men inte plurret, Spiderman.
Jag hade ju velat se en ubåt. Kom igen. Ska jag upp här eller? Ja. Ta mig till din ubåt. Alltså snälla, säg att det är en ubåt. Det måste vara en ubåt. Jag ber. Alltså hon har ju ingen chill när hon kör. No chill. Nu kommer ubåten upp. Nej, det är det där skeppet man såg i... Oh my god, vad coolt! Det där är det skeppet som, eller båten som man såg i klakerna. Ah, nice! Vad spännande! Det är väl också en sån båt. Och att de har den här cloaking device, att de kan försvinna från blått ögat. Jag tycker det är häftigt. Det är riktigt, riktigt, riktigt coolt. Tänk om man skulle kunna ha det. Det var häftigt. Bara försvinna. Bli osynlig. Osynlighetskraften. Osynlighetsteknologi kanske. Okej. Okay. Jobba på vad då? Vad ska vi göra? I have acquired the class 5 laser array. En klass 5 laserkanon. Looking for us, I'm working on my masters in calibration. Let's do this. Okay, what's first? Pull the housing array into place. What? On it. Ah. Okay. Whoa, nice laser. Nej, men titta, den passade perfekt. Vad märkligt. Done and done. We are not done. Bro, det var inte en dålig lås det där inte. We must reset the targeting field aerials. Sikta antennerna. Okay. Ska jag kalibrera någonting här eller? Exit the hangar and navigate to the lämna hangaren och navigera till toppen på sändarna i den här. Va? So we should talk about the strategy with Hammerhead. Ah, där har någonting. Talk about. We find him. So? Then focus the laser on the plate in his head. Ah, okay. Vi ska fixa det här. We'll rearrange its molecular structure. Okay. And soften it so I can knock him unconscious. I get that part, but how do you know it won't melt his brain? When the wolf attacks the sheep, he risks getting shot by the shepherd. Okay, well, Shepard, just remember my no-killing rule, okay? Ah, de där ska jag ha. Jag tänkte, vad är jag väntar på? Det är de här. De ska också kalibreras. Ny frekvens, så och sådär. Nice. How's it look? Systems appear functional. Now we must test the targeting and power levels. Cool. Wait, this doesn't involve shooting me, does it? Not yet. Va? But I do need you to launch those targets. What? Right. Okay, ready? Där måste jag säga. Bombs away! Hit it! Nej, vad häftigt! Undrar om jag kan kasta så pass snabbt att de missar dem. Kom igen! Snabbare! Var en till här. Alltså, hon var duktig. Här var det mer. Vad säger hon att Spider-Man är ett barn? Han kanske har ett barnsligt sinne, men herregud. Okej, en sak till. Vad är det då? Ah, nu ska jag ta och snilleblixa lite grann här. Jag ska hacka. Jag ska hacka gyron. Okej, det borde göra det. Nej, fick inte jag göra det? Nej, här kommer han! Oh my god, coolt! Alltså, snacka om att han har uppgraderat sig till att bli en riktig buse. Nej, vad är det här? Är det bossfight nu? Skämtar du med mig? Wow! Whoops! Oh my god. Aj. Slå Hammerhead för att förbereda honom för Sables laserattack, okej? Okay? Wow! Oh my god. Whoops. Vad ska jag göra? Okej. Aj, karamba. Nej, okej, jag klarar mig. What? Oh, vad häftigt. Det är tag team. Nej, vad coolt. Nu är han arg. Okej, hejdå. What? Whoops. Woohoo!
Oh my god. Det funkar det att näta lite grann. Aj! Karamba. Nu. Oops. Jesus Christ, det var nära ögat. Ja, jag klarar det. Kom igen, Sable. Ah, jag ska slå han. Det var det jag missade. Oops. Okej, nu kommer det en massa kompisar där. Wow! Whoops! Okej, okay. Ajabaja. Jag måste ha lite... Whoops! Den där. Whoopsie-daisy! Alltså, det är så många som är här! Jesus, okej, okay, kom igen nu. Jag måste hålla mig borta. Så! Aj. Herregud, vad han skjuter. Nej, fel. Den där måste jag ha. Nu. Nära ögat. Yes, jag har han. Kom igen, jag har han. 1, 2, 3, 4, 5. Kom igen, Spider-Man. Nice. Okej, nu är han sur. Nu är han på riktigt sur. Oh my god. You know what I respect? A guy who knows when to quit. Oh, what? Han sköld också. Skämtar du med mig? Damn, I missed. Keep him coming. Okay. I'll make sure the next one hits. Okay. Hur då? Han har sköld. Hur ska jag kunna komma igenom skölden? Aj. Det här funkar inte. The shield's too strong. I need to disable it first. Nej, men inte han! Oh my god, jag vet inte vad jag gör! Nu det! Kom igen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aj, karamba! Hejdå! Whoops! Nähä, nu pluttar ni grejer. Vart har vi Sable? Där. Så. Klonk. Skölden. Akta. Aj. Whoops. Det där gjorde ont. Jag använde upp all min fokus på det där. Det var dumt. Det var riktigt dumt. Herregud. Va? Aj. Yes, en flygande skalle. Kan hon släppa bomben någon gång? Whoops! Oh, Jesus Christ, vad han slår hårt. Han är på riktigt dåligt humör! Okej, okay, nu. Kom igen. Oh my god. Ups. Aj. Dags att fly. Alltså han... Whoops. Okej. Okay. Silver Sable kan jättegärna få komma med några såna där. Tack. Jag vill ha dem. Nu du. Aj. Han vill inte. Han dodgar mig. Vart är han någonstans? Ja, där, okej. Okay. Hoppar han upp? Aj. Okej, jag har väldigt lite liv. Alldeles för lite liv. Yes, got it. Okay, time to get personal. Nu du.
Nej, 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 så kommer vi själva tillbaka. Skämtar du med mig? Jesus Christ. Nu, då tar vi. Aj, aj, aj. Whoopsie daisy, whoops. Nu är det nära, nu är det så nära. Kom igen, kom igen, kom igen Spider-Man. Herregud, jag har typ ingen liv kvar. Nej, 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 nej. Nej, det går inte för. Det går inte. Lägg av. Jag orkar inte hålla. Oh my god, vad gör hon? Nej, hon ska krascha. Hon ska krascha i skeppet i honom. Oh my god. På riktigt. Det var därför jag inte kunde äga på knappen. Alltså han är fortfarande. Okej. Där gick han sönder. Alltså jag tänkte, ska det vara en tredje nivå? My god. That was fun. Om någon tar och bara skruvar bort hans armar och ben så då kan han inte ta sig iväg. I must return to Simcaria. Right. You have a war to fight. Do not like to fight. Do what I have to in order to help my people. I know. Och MJ som hade tagit åkt till Simcaria också. I am no hero. But you have taught me a few things. Oh yeah? Like what? Like how to disarm my enemies with bad jokes? Actually, they're good jokes, but I understand humor. Desarmera fiender med dåliga skämt. Spider-Man har bara bra skämt. For everything. Okej, en high five. I don't do hugs. Ingen krav, kom igen. What? Can I get a lift back to the city? I'd swim, but it'd take forever to get the river smell out of my suit. Spider-Man kanske egentligen skulle behöva ha en liten uppblött dräkt från floden. Nej, är det slut? Nej, det är inget mer. Det var... Nej, det var slutet. Eller? Eller? Jag vet inte. Vi får se. Det känns så. Nu är musiken i... Musiken i... Excelsior Memory of Stan Lee. Oh my god, det här var nog det finaste jag har sett. En till minne av Stan Lee som inspirerade oss alla att vara mer. Oh my god. För den som inte vet vem Stan Lee är, så Stan Lee är ju fadern till så otroligt många karaktärer, bland annat då Spider-Man. Det där tyckte jag var riktigt, riktigt fint att de hade med en liten snutt av honom. Vad har vi här då? Det är Miles och Spider-Man. Ready? I think the web shooters are a little tight. Get used to it. Han är nervös. Just try to keep up. Oh my god, är det nu det händer? Kom igen, Miles. Du har hela Manhattan framför dig. Kasta dig ut. Oh my god, så sjukt bra. Jag hoppas att de släpper en till DLC där man får spela som Miles Morales. Grattis. Det var slutet alltså. Då är den avklarad. Cyborg Spider-Man direkt. Jag har ju sett den tidigare, men vi måste kolla på den nu direkt. Stopp. Där. Alltså det här är ju så cool. Still out there. A spider's work is never done. Jag måste ta, vi kan ta oss till det här taket. Bara för att se. Vi måste kolla lite grann på Spider-Man Cyborg-dräkten. Ganska intressant att de har då en Spider-Man Cyborg-dräkt när man har slåss mot Hammerhead som blev typ en cyborg. Eller han blev en cyborg. Men den här var cool faktiskt. Jag diggar verkligen armen.
Det är ju inte Simcaria teknologi i alla fall. Det är det inte. Och sen har han det här ögat. Jag vet inte riktigt varför han har det här ninja-bandet. Det är en ganska trasig dräkt. Det är en sak som är säker. Men den ser helt okej ut. Jag har sett coolare dräkter. Den här var... Den var okej. Den får okej av mig. Inte mer än så. Det finns många andra dräkter som är coolare. Men nu återstår det då givetvis bara en enda dräkt. Och det är den här. Som jag inte riktigt vet vad det är. Men det ser ut att vara en lite mer åt det klassiska hållet av en Spider-Man-dräkt. Men den kommer man bara kunna låsa upp när man har klarat av allting som finns här i staden. Och vad pratar jag om då? Jo, jag pratar om alla såna här småbrott. Eller småbrott, men alla brott. Det är de här Olympus-jämställena som ska göras. Och det är screwball-utmaningarna. Och det är då de här inspelningarna som ska hittas. För sen är det väl... Nej, sen är det någonting annat. Det finns en till grej som... Jag ser att där är låst. Här var det någonting som var låst. Vad är det? Det är bara på den. Där har vi två stycken som är låsta. All right, det verkar finnas mer saker som man ska låsa upp. Det kan säkert ha någonting att göra med de här inspelningarna. Att man kanske ska jaga då den här personen som är den här hitman-snubben. Men jag känner så här att är det någonting som ni vill se så skriv det hemskt gärna i kommentarsfältet här nedanför. Så vet jag om jag ska spela in det eller inte. Jag kommer göra det hur som helst. Jag har ju fått 100% på allting annat. Jag kommer givetvis vilja ha 100% på det här också. Så vill ni se lite screwball-utmaningar, vill ni se lite grann av de här Olympus-gömställena och framförallt kanske se de här samla inspelningarna så man får se vem skurken är som pratar med terapeuten. Så printa ner det här nedanför. Det här är slutet för avsnittet. Tack så mycket för att ni har tittat. Jag tycker att det här var en alldeles för kort DLC. Men den var riktigt, riktigt bra. Jag gillar verkligen hur man fick följa med Silver Sable. Jag tycker att Hammerhead blev ju helt bananas att han blev en cyborg. Det hade jag inte kunnat ana. Men jag tycker det var riktigt coolt. Det var återigen alldeles för kort. Det borde varit längre. Jag tänkte det här är den tredje och sista delen. Då borde de ha lagt in mer story. Det var för lite story. Men det var bra. Av alla DLCs så skulle jag nog nästan kunna säga att det här var rent storymässigt kanske den mest intressanta. Jag tycker att den med Black Cat var bra. Ja, det och nu är det någon som ringer här. Jag ska säga så här, Black Cats och den här, alltså första och sista DLC-delen ligger på bland så delad första plats. Men jag ska sluta pladdra på. Vi kommer se oss i ett helt nytt avsnitt. Glöm inte bort att skriva om ni vill fortsätta se när jag plockar saker i det här spelet. De här sidouppdragen och sånt. Printa gärna ner det så jag vet om jag ska spela in det eller inte. Så kommer vi helt enkelt ses i ett helt nytt avsnitt. Nästa gång, det är jag som Pattan. Hejdå!